Vänta! Jaha. Är du nöjd nu eller? Va? Va? Nu kommer hon flytta härifrån på grund av dig. Men vet du vad? Sälj datorn. Sälj vad du vill. Gör vad du vill. Jag skiter i allt nu. Jag bryr mig inte längre. Snälla, vad fan? Va? Lugna ner dig. Ja, men vad är det med dig, Billy? Vad är det med dig? Vad är det med dig? Ja, Jasmin, för fan. Hon har fått sparken från jobbet. De var tvungna att sparka henne för att de hade inte råd att ha kvar henne. För att de var tvungna att reparera hela jävla glasfabriken ett halvår. Jaha. Och vad har det med mig att göra då? Ja, för att det var du, Leif, som förstörde hela glasfabriken, om du inte minns det. Och så har du sagt att hon har haft sexualrelationer med kunderna. Jaha, okej. Okay. Men hon hade ju det. Alltså det var ju det hon höll på med. Hon var ju en jävla fifflare, Billy. Du är fet, du är störd. Jävla nörd, idiot, vedmongo, äckel. Passa störd. Munnen där. Jävla dum är du mot mig hela jävla tiden. Fan, fuck you, jag flyttar härifrån. Jaha, men du flyttar härifrån. Jag flyttar nu alltså till var som helst. Pattaya. Du flyttar ingenstans, jag är din myndighetsperson. Nej, det är du inte, jag är fri att gå vart jag vill. Jag är en fri man och ja. Nu är det jag som flyttar till Luleå och skaffar barn med Jasmin. Jaha, fuck you. Vad skönt. Fuck it. Det tycker jag blir jätteskönt, för då gör jag om ditt rum till en veboda inomhus. Så jag slipper stå ute i solen och bli bränd. För att besinna vad jag i mitt hjärta vill. Ett, nej!